Hej och välkomna till första Paleopodden. Det är Cecilia och Kalle här. Och vi kommer att prata om vad då, Kalle? Ja, idag kommer vi prata om dels vad paleo är för något till att börja med. Men också varför paleo är strukturerat som det är. Och vi kommer framförallt att fokusera på temat salt idag. Spännande. Ja eller nej? Mm. Ja eller nej? Det blir en cliffhanger. Okej. All right. Okej, okay. Då ska vi berätta lite grann vilka vi är. Jag kan väl börja med mig då. Cecilia heter jag och ni kanske har sett mig på min sajt Swedish Paleo. Och jag har startat Svenska Paleoklubben och många av er som lyssnar är säkert medlemmar och undrar vad händer? Det måste komma igång lite action där och det kommer. Vi spånar och för fullt. Men jag då är medicinjournalist och tv-producent och har jobbat i många år med hälso-tv och medicinprogram och så vidare. Men nu för första gången så har jag bestämt mig för att lägga det åt sidan och bara pyssla med liksom, hälsa på heltid. Och då är det paleo som är min stora grej här nu. Och då tänkte jag att den här podden är bra att liksom reda ut allting. Och då är ju du expert, Kalle. Men vad är du expert på? Jo, Carl Hultén heter jag. Jag är expert på paleo kan man säga. Jag har en bakgrund inom biomedicin. Jag har en forskningsbakgrund där. Jag har även varit involverad i forskning inom neurovetenskap på Karolinska institutet. Och skrivit boken Hjärnhälsa, kost och motion för hjärnan. Vid sidan av det så är jag också crossfit-tränare och det är också inom crossfit som jag har mycket grupputmaningar och föreläsningar som jag är ute på olika crossfit-gym. Men jag har också en bakgrund som att jag har haft under lång tid en kronisk sjukdom som har drabbat mig väldigt hårt. Och jag har också varit tvungen att hitta vägar att återvinna min hälsa och det har varit en väldigt lång väg. Så att därför är jag nu ute och föreläser för både sjukvårdspersonal och läkare och tandläkare och crossfit-tränande om det här. Tandläkare? Även tandläkare faktiskt. Det är, kanske, de är väldigt intresserade av de här kostprinciperna också förstås. Vi kommer komma in lite på varför just tandläkare kan vara. Ja, men det tänker man ju, socker. Ja, det är en av pionjärerna faktiskt inom paleo som var just tandläkare. Weston Price heter han. Men det var väl vad jag gör. Idag så, det jag också gör är väl att jag skriver, bloggar på karlhultén.se. Just det. Jättebra och, sajt. Måste jag säga. Ja, tack. Men, ja, men det är väl lite grann om oss. Och ja. Annars då? Vad har hänt i sommar? Ja, när jag har just startat ett vansinnigt projekt som innebär att jag försöker att sluta dricka kaffe. Åh, gud! Och det, då har jag liksom kollat vad finns det på olika sätt. Och då finns det antingen sluta tvärt eller trappa ner. Men det är inget att rekommendera tror jag, att trappa ner. Man blir, det känns väldigt konstigt i kroppen om man blir både retlig och svårt med koncentrationen, så vi får se hur det här går. Hur länge har du hållit på? Jag har druckit kaffe i säkert sedan jag var, först när jag var 18 år, var på mitt första sommarjobb, så gav pappa mig en plastkopp med kaffe i hissen och sa, nu får du börja dricka kaffe för nu ska du börja jobba. Och sedan jag var 18 har jag druckit varje dag. Men mår inte bra av det av flera olika skäl och har svårt att sluta. Jag har försökt sluta väldigt många olika gånger. Ja, men jag tycker kaffe är ju det enda man har kvar. Ja. Ska du ta ifrån mig det också? Ja, nej, alltså, jag kommer väl skriva lite grann om det på bloggen kanske framöver. Vad det har för effekter på kroppen. Och det är ju inte så att det tycks ha några, sammanfattningsvis inte några kroniskt negativa bevisade effekter. Nej, det är inte det värsta. Inte på makronivå. Nej. Men om man då går in på det då, för de som lyssnar nu som inte har så här koll riktigt på vad det är vi pysslar med, paleo, vad är paleo? Mm. Ja, paleo är ett perspektiv att se på människor och hälsa kan man säga, som tar sitt ursprung i
att se på människan som ett resultat av evolution helt enkelt. Och det som är helt centralt i det här sättet att äta är kvaliteten på råvarorna. Så att man utgår ifrån kvaliteten, men man förutsätter också att människan, precis som alla andra arter, är ett resultat av den miljö som vi har befunnit oss i. Att våra gener formats i samspel med den mat som funnits tillgänglig. Ja, för det där vill jag ställa en fråga om. För att när man pratar om att vi är formade av evolutionen och så, och det är ju 2 miljoner år ungefär som människan har hållit på och blivit den art som vi är. Men från det att vi då introducerade ett annat sätt att äta fram till idag, har vi inte ändrat våra gener någonting sedan dess? Jo, det finns förstås bevis för att vi har gjort smärre förändringar. Men där handlar det framförallt om punktvisa förändringar i enskilda gener, alltså inte system av gener som syftar till att ta hand om nya livsmedel. Så det betyder inte att bara för att till exempel vissa folkgrupper har mer av det enzym som bryter ner stärkelse till exempel. Som i Norden, ganska klassiskt exempel, att vi behåller vår förmåga att producera laktas även i vuxen ålder, alltså bryta ner mjölksocker. Just det. Men det betyder inte att vi fullt ut är anpassade till att dricka mjölk på grund av den mutationen. Nu tror jag i och för sig inte att mjölk är en av de största bovarna. Absolut inte. Nej. Men det är viktigt att komma ihåg att det finns. Så jag tycker att det är väldigt bra som den svenska forskaren Staffan Lindeberg skriver, att livsmedel är generellt sett lämpliga för en art om de regelbundet konsumeras under större delen av dess tidigare evolution. Och det ska vara generation efter generation. Ja, det tar lång tid, ja. Generellt sett. Det kan evolutionen göra hopp ibland, förstås. Men att de här systemen som människokroppen använder, alltså när vi absorberar näring ur maten, de är inte anpassade till alla nya bioaktiva ämnen som finns i vissa växter framförallt. Bioaktiv, det är då? Bioaktiva, det kan vara att de är hormonpåverkande, de påverkar ämnesomsättningen, fortplantningen. De stör vårt system. Ja, de kan störa olika delar av vårt system. Ja. Och det kan vara immunförsvaret eller tarmhälsan, det kan vara hormonellt som i fallet med sojabönor till exempel, som innehåller fytoöstrogener. Det är inte medvetna strategier som om växter hade någon slags medvetande, men det är däremot strategier som utvecklats genom evolutionen. De finns där specifikt riktade mot våra kroppars funktioner. Just det. Mm. Men generellt sett kan man väl säga att de här bioaktiva ämnena är mest koncentrerade i växters fortplantningsdelar. Alltså frön, nötter till exempel, och i form av ballväxter så är det ju förstås själva ärtorna eller bönorna som man äter där. Men att det betyder ju inte att de i alla former är dålig mat för människan. För att människan har ju också, vi har också utvecklats i samspel med teknik. Alltså vi har matteknik, alltså uppvärmning, i vissa fall jäsning och groddning. Påverkar också både näringsupptaget och förekomsten av biologiskt aktiva ämnen i växterna som vi äter. Så att den biten måste man också ta med, att människan är en teknologisk varelse till och med hela vägen in i våra gener. Att det har satt sitt avtryck där. Mm. Att vi använt elden och upphettat. Men hela det här resonemanget är långt och krångligt och bioaktivt, och det är olika mekanismer och system och hormoner och hit och dit. Mm. För bara Paleo 101, 1, 2, 3. Vad ska man, om man går och handlar idag, vad är det man inte ska köpa? Vad är det man ska köpa? Var börjar man? Ja, det tar sitt ursprung i att försöka med moderna livsmedel efter apa den kost som våra förfäder haft tillgänglig för sig. Och då blir det som är tillgängligt då är förstås kött, fisk, skaldjur och ägg, grönsaker, hälsosamma fetter från då främst animaliska källor, inte växtoljor. Och potatis, sötpotatis, banan, frukt, nötter. Den typen av livsmedel har funnits tillgänglig i många miljoner år. Finns tillgänglig i naturen och kan ätas av människan. Vad som inte har varit tillgänglig för
människor under vår utveckling är ju förstås processade livsmedel. Och det ja, är såklart. Big no-no. Ja. När det gäller av människan skapade livsmedel. Det. Alltså allt som har en innehållsförteckning. Precis, det är ett bra knep. Ja, det är nog det bästa knepet. Är det en låda? Don't buy it. Nej, mellan raderna. Om man ska shoppa och bli framgångsrik i att handla hälsosamt så ska man gå yttervarvet i butiken. Bara ja, just det. Grönsaker, schack, fisk, lite mejeriprodukter eventuellt och sen i kassan. Exakt. Ja. Ungefär så. Så det är det grundläggande. Inga processade livsmedel. För processa gör kroppen bäst själv. Och sätta samman livsmedel när det görs i ett labb kan också vara vanskligt för det påverkar vårt belöningscentrum och överaktiverar det. Men vi ska inte in så djupt på det, det har jag gjort tidigare på bloggen. Men, ja, men det är för att det är tillsatser i som gör att det blir ett... Det finns flera olika sätt. Ja. Det är flera olika sätt, men framförallt en överstimulans. Sen finns det också i till exempel vissa typer av spannmål och baljväxter innehåller lektiner och andra bioaktiva ämnen som kan påverka vår styrning av till exempel kroppsfett, alltså känsligheten för ett hormon som heter leptin. Då. Ja. Alltså, det är ett annat sätt. Så därför utesluter man också spannmålen, alltså vete, korn, råg, majs och vitt ris. Det är spannmål då. Baljväxter utesluter man, det är då kikärtor, vita bönor, svarta bönor. Där är väl betydligt mer tveksamt om de ger lika negativa effekter som vissa spannmål, men de är ändå uteslutna av andra skäl. Sen också mejeriprodukter, socker och olika typer av sötningsmedel. Men allt det här försvinner nästan när man tar bort processade livsmedel, så behöver man inte kunna de andra punkterna. Nej, men det är för alla de andra är processade. Ja, för du när du köper frukt, då är det ju bara frukt. Då behöver man inte titta på om det hur mycket socker är det i en apelsin. Mm. Du behöver inte veta, det är äten. Ja, exakt. Lätt. Så enkelt. Ja, det kan äta. Ja, exakt. Och det är de här principerna också som vi då tillämpar när vi har till exempel vi har såna här grupputmaningar på CrossFit gym där vi tillämpar precis de här principerna och vi ser då helt fantastiska effekter. Vid varje utmaning så är det personer som blir av med sin kroniska migrän. Det är personer som behåller sin muskelmassa och går ner i fettvikt samtidigt. Det är ständigt mer högre energinivåer, folk får bättre resultat på träningen förstås. Så det här sättet att äta har ju väldigt många fördelar som vi tillämpar. Mm. Och det är också grunden i mycket av det jag gör när jag träffar enskilda klienter och när jag berättar om varför det funkar på föreläsningar. Och precis, och de här utmaningarna då, det kommer vi gå vidare med i senare poddar, avsnitt. Mm. Och prata lite mer om var man kan hitta dem och vad det innebär och så. Exakt. Jättespännande. Mm. Och det som jag förstått, det är många som sysslar med CrossFit som har blivit den nya vågen av så att säga att röra sig naturligt som just äter den här kosten. Ja, det framförallt har blivit en skara där som följer de här kostprinciperna och nu har vi liksom hundratals som har varit med i utmaningar på CrossFit Gym som har börjat tillämpa det här. Så där finns det en medvetenhet om de här principerna att äta. Precis, och de är ju också elittränande atleter i många fall. Mm. Och de som är inom eliten inom CrossFit, de äter nästan alla så här. Ja visst, just gör de. Det är jättespännande. Men och sen också att det handlar inte om kanske så mycket om kolhydrater kontra fett, hela den debatten, utan det handlar om nyttigaste, bäst, kvalitet. Ja. Ja. Och jag menar, det finns hur mycket som helst att säga om det här med makronäringsämnena där, kolhydrater, fetter och proteiner, när man ska anpassa till olika behov eller olika mål och vid olika typer av tillstånd, sjukdomar. Så det är någonting som jag berättar mycket om under föreläsningar. Så. Mm. Men om man bara ska tillämpa de här grundprinciperna och få ut 90% av resultaten, alltså bara äta en livslångt hälsosam kost, så behöver man, som du säger, inte tänka på kolhydrater, fetter och proteiner ur det här perspektivet och det vetenskapliga material som så här långt finns, ganska sparsamt, men det som finns visar att det har ingen avgörande inverkan, utan det är kvaliteten på råvarorna som ger de här fantastiska hälsoeffekterna. Just det. Mm. Det, ja,
Sen är jag lite nyfiken på också vad du vet. Jag läser ju jättemycket om vad som händer runt om i världen. Men att paleo tar ju klotet med storm, verkar det som. Det är ju jättepopulärt i både USA och Australien. Mm. Här i Norden börjar det komma mer och mer. Det dyker upp restauranger, det är massor med bloggar, det är recept och så. Varför tror du är det så populärt? Ja, jag tror ju att när någonting har funnits, ja, det här har ju funnits sedan 1980-talet, där de första artiklarna publicerades. Så länge sedan. Ja, det har funnits, det började med några artiklar av en forskare som heter Boyd Eaton för mer än 20 år sedan. Och därifrån så har det liksom rullat vidare, man har gjort fler och fler studier. Nu har vi en svensk världskändis inom det här forskningsområdet som heter Staffan Lindeberg. Men det har också, jag tror att när någonting tar skruv så här långt efter att det introduceras, så är det för att det faktiskt funkar. Jag menar, det finns mycket mer att säga än bara de här kostprinciperna när det gäller att tackla kroniska sjukdomar förstås. Så finns det många nyanser och justeringar som kan göra individanpassningen mer optimal, så att säga. Det finns massor. Och det, men själva grundreceptet som ger hälsa för de flesta som testar det ser ju detsamma ut. Men det finns också nyanser i individanpassning som jag tror är, där finns det väldigt mycket vinster att göra i personlig livslång hälsa. Precis, och det är det som man pratar mycket om nu också, att det här är ju inte en väg, en diet, utan det är många olika. Mm. Och beroende på hur man själv är uppbyggd, var man bor någonstans, vad vi har för gener bakåt i tiden. Mm. Och att det är också en livsstil, eller hur? Att man tänker på att man ska sova bra, man ska ut i naturen, röra på sig, sitta mindre, aktivera sig, umgås, leka mer. Det är liksom ett paket med massor med grejer som tillför positiva saker. Ja, och det är ju någonting som är mer aktuellt än någonsin när vårt moderna samhället har börjat ställa allt mer orimliga krav på både när det gäller stressnivåer, när det gäller vår sömn som påverkas av datorskärmar när vi sitter framför varje kväll. Och människors levnadsförhållanden är lite satta ur spel, inte bara när det gäller kosten utan också för höga stressnivåer, för lite tid för nedvarvning, för svag integrering när det gäller social samvaro med människor. Troligtvis, så när man tittar på hur människor har levat, så har vi haft starka sociala nätverk runt oss. Och nu är inte det alltid möjligt med hur människors liv ser ut, där vi blir mera oberoende av andra kanske för vårt uppehälle. Och jag menar, alla de där sakerna är saker som man kan ta lärdom av för att skapa en livsstil som är mer i linje med de anlag vi faktiskt har. Och där, som du sa, sömnen, superviktigt att se till att inte få vitt ljus i ögonen på kvällen och se till att kunna varva ner för att matsmältningen ska funka till exempel. Förutom att tillämpa de här principerna på maten. Så det är, men jag tycker det är en väldigt viktig poäng du har där med att det är den moderna vetenskapen, det som vi vet idag efter att vi har liksom utvecklat och forskat så otroligt mycket tillsammans med evolutionsforskningen. Så det är ju inte det att man ska gå tillbaka och leva som man gjorde förr, utan man kombinerar kunskapen och mediciner, som jag förstår, med rätt mat. Precis. Jag tror att det finns en stor förvirring idag på grund av, alltså, de forskningsrön som finns. Det finns ju forskningsrön som stöder olika sätt att äta. Det finns en ganska stor förvirring kring vilka dieter ska man följa då. Ja, gud. Och jag menar, vad det här sättet att äta då faktiskt ger, det är att det stöds dels av moderna kliniska studier, och som jag brukar berätta om på min blogg och så. Men det finns en annan aspekt av det som innebär att man sätter in de studierna i ett perspektiv och ett ramverk som gör dem begripliga. Och det saknar andra dieter. Man kan helt enkelt
det är väldigt svårt att förstå kopplingen mellan hälsa och kost om man inte har ett grundläggande perspektiv som är där man faktiskt ser människan som evolutionärt utvecklad. Och då blir man lite vilsen, för att det är väldigt svårt med mat eftersom det är en blandning av så många olika rörliga delar, så att säga. En kost består ju av hundratals olika ingredienser. Ja. Och då blir studierna ofta väldigt förvirrade. Man behöver helt enkelt guidning på vägen när man ska sätta upp studierna. Och den guidningen får man genom det evolutionära perspektivet på människan. Men hur vet man det då? Har man hittat, använder man kol-14 och tittar på, hur vet man vad folk åt? Ja, kol-14 är en, man kan hitta radioaktiva isotoper i benen på, nu kommer vi lite på en tangent här, men det är kanske intressant också. Det finns dels isotoper som man kan mäta som då korresponderar mot vad den kost som personer äter. Man kan hitta det dels i, genom fossila fynd i form av avfall från vid bosättningar. Aha. Men man kan också se det i form av radioaktiva isotoper i benen. Och hade jag vetat att vi skulle komma på den här riktningen hade jag kollat upp exakt vad den hette, de mätningarna, men det kommer jag inte ihåg. Läxa. Ja, men det finns alltså nu levande folk också, va? Som man kan studera rent antropologiskt. Just det. Och ta reda på, va? Ja. Hur de faktiskt lever och vilka livsmedel man är. Så det här är ingenting mystiskt. Det var ju Staffan Lindeberg som gjorde det. Hans berömda Kitava-studie. Ja, precis. I Tobranderna, va? Tropisk ö i Söderhavet. Ja, Kitava befolkningen. Ja, precis. Tobranderna är en annan befolkning. Men det finns fel. Men nu har vi liksom precis. Men det finns så mycket att prata om så man blir helt tokig. Vi ska ta dagens lyssnarfråga nu då. Ja. Och det ska ju bara säga att vi kommer då ha er lyssnare med som en jättestor resurs när vi pratar här. För vi vill veta vad ni undrar över. Så att mejla era frågor på hemsidan swedishpaleo.se. Där kommer du också hitta en expertruta där Kalle finns där du kan ställa frågor. Men dagens fråga kommer från Caroline. Hon skriver så här: hej, jag har alltid fått höra att salt är dåligt. Men salt finns ofta med i paleorecept. Hur är det? Är det bra eller dåligt? Mm. Med vänliga hälsningar, Caroline. Ja, som nästan allting inom kost när det gäller enskilda livsmedel så är ju svaret att det beror helt på vem vi pratar om. Alltså det råden, mina råd skulle skilja sig kraftigt beroende på vad vi ser för hälsobild och hur aktivitetsmönstret ser ut. Sådär. Men om man ska liksom gå tillbaka några steg istället och prata om hur salt har ju en väldigt viktig historisk betydelse och betraktas som väldigt värdefullt historiskt. Aha. Och det har att göra med att förstås att det är en av de mest belöningshöjande, alltså det är någonting som höjer belöningsvärdet på den mat vi äter nästan mest av. Du menar att det smakar bättre? Det smakar bättre. Ja. Och det finns då flera olika faktorer, socker är ett annat sånt och umami smak är ett annat belöningshöjande faktor. Men salt ligger där i topp. Och det skulle ju då kunna, det ger några misstankar om att det kanske är ett väldigt viktigt ämne för oss. Ja. Så att, och det är det ju förstås. Om man kollar på en saltsten ute i skogen tillgänglig för älgar så är den alltid nerslickad och viltet är där. Och det de gör är att de gärna överkonsumerar salt. Det har man sett i djurstudier också. Passa på. Om man ska se till faktiskt saltbehov så äter de både vilda djur och i studier då, om man ser på råttor att de äter mer än vad de behöver. Och det gör människan också då. Till att börja med kan man väl säga att salt är livsnödvändigt. Det behövs för vätskebalansen, det behövs för hjärtats funktion och man gör då av med en hel del salt via urinet och via svett helt enkelt. Så man behöver ersätta det absolut lägsta för att överleva någonstans runt ett halvt gram per dag, alltså 500 milligram. Mindre än det klarar man inte livhanken med. Vad händer då? Det kallas för hyponatremi och vad det kan ge, koma, alltså att hjärnan svullnar upp. Okay.
det kan ge hjärtfel och alltså att hjärtat kollapsar och blodtrycket inte hålls uppe helt enkelt. Så att det är ju då förstås kopplat till väldigt hård stress för kroppen. Så att vad man då gör av med ungefär i svett och i salt och så, det är ungefär 3 gram per dag. Och om man ser till hur svenska ligger till så ligger vi kanske runt 10 gram. Och rådet är att vi har varit att vi skulle minska den mängden. Men det är... Du menar 10 gram är det som vi äter då? Ja, 10-12 gram om jag inte minns fel. Ligger. Och det var de här senaste studierna då. Det kom dels en studie dels kom det en studie 2011 i Journal of American Medical Association och de visade då att faktiskt att en ganska hög salt, natriumnivå, alltså då blir det, eftersom natriumklorid då, som salt heter, det består ju av natriumjoner och kloridjoner, så då rekommenderar de att natriummängden ska vara mellan 4 och 6 gram per dag, som verkar ha den lägsta risken för hjärtsjukdom. Alltså hypotesen har ju varit att man vet ju att ökade saltmängder kan ge lite högre blodtryck då. Just det. Så att då har man trott att det skulle öka risken för hjärtsjukdom. Men då i den här studien från 2011 och nu så kom det en helt ny studie i augusti i år. Mm-hmm. Alltså som är helt färsk och där man kollar på det. Det har skrivits en del om det också. Och där har man ju sett att mellan 3 och 6 gram per dag verkar vara det som ger lägst risk. Alltså ganska mycket salt egentligen. Men hur mycket mer än vad man åt på stenåldern. Aha, okej. Okay. Alltså där, då, på den tiden låg man, det var olika för olika befolkningar förstås. Men det var inte ovanligt att man låg på 1 gram eller mindre. Men att det verkar inte vara att man hade så god hälsa som man faktiskt hade. Det var nog snarare trots att man åt så lite salt. Aha, Att salt i de högre intagen verkar ge bättre hälsa helt enkelt. Och det finns mycket att säga om det där. Alltså när det gäller grupper som bör äta mycket salt, ja, kanske till och med mer salt än vad de skulle äta om de bara saltade fritt, det är då framförallt hårt tränande personer. Så det här har man ju sett i flera studier, då framförallt hos långdistansidrottare. Så där det är väldigt vanligt att man i samband med lopp då, eller hård träning, får hyponatremi, alltså brist på natrium i blodet. Man blir urlakad. Och det kan ta sig uttryck i att man får att man blir illamående, man får låg energi, att i vissa fall hjärnödem om det är allvarligt, och lungödem, och i vissa fall död. Det har observerats också. Så det är väldigt viktigt att just hårt tränande, framförallt långdistanser, att de som svettas mycket, att man ersätter det om ganska ordentliga saltmängder. Kanske upp mot som svenskar i allmänhet äter eller mera. Och den andra gruppen då är personer som är äldre. Jaha. Om man har nedsatt. Det är nämligen så att natriumjonerna, när de pressas ut i njurarna, så då bildas något som heter primärurin, som sen där är väldigt mycket salt. Mm. Och sen så får njuren aktivt plocka tillbaka natriumet. Mm. Det kostar energi. Och när man då har nedsatt glomerulär funktion så att säga, då kan saltutsöndringen kanske då minska. Så personer som har njursjukdom eller som bara har en njure, de borde då kanske begränsa saltet lite grann. Men äldre generellt sett, där har man sett att studier på äldre som äter kroniskt för lite salt, de har då högre risk för kognitiva besvär. Och det är någonting som man kan då förebygga genom att hålla upp saltet ordentligt. Hålla upp? Alltså hålla upp saltintaget. Aha, ja. Men det finns då en sista grupp. Så att de som börjar äta mer salt eller mycket salt, det är då framförallt äldre personer som är alltså 65 eller över. Eller då hårt tränande personer. Crossfit är ett sånt exempel, men också triatleter eller långdistanser. Så fort man svettas så bör man ersätta det. Sen kan kroppen väldigt snabbt och dynamiskt anpassa återtaget av natrium i njuren
Så att det är den natriumkaliumpumpen, är det kallas för. Ja, precis. Ja. Alltså det går väldigt snabbt att plocka tillbaka natrium. Så att man behöver inte vara orolig direkt för om man svettas och om man kissar. Så gör man av med mycket. Ja. Kroppen kan styra hur mycket natrium som den gör av med. Alltså hur mycket salt som den gör av med. Och det finns bara en grupp då som bör se upp lite grann mer. För att när man äter stora mängder salt, alltså natrium, då gör man också av med mera kalcium i urinet. Och då kan risken för njursten. Har man en förhöjd risk för njursten så kan det vara. Så det är en indikation för att man bör begränsa men natrium. Men du, det här med havssalt och Himalayasalt kontra vanligt salt som man alltid har köpt. Ja, alltså salt överhuvudtaget är väl inte en... Det är en bra källa till natriumklorid. Och jag har inte sett några tunga bevis för att varken Himalayasalt eller havssalt skulle vara bättre, ge bättre hälsoeffekter än vad vanligt industriproducerat salt bra, gör. För det är ju svinnare. Vad det gör är att det innehåller lite mindre jod till exempel. Just det, men det kan man ju... Men överhuvudtaget så är salt inte någon speciellt bra mineralkälla, utan biologiskt aktiva spårämnen får vi i oss genom maten framförallt. Så salt är inte viktigt, så man behöver inte tänka att jag måste få i mig havssalt för att få en bra spridning av olika näringsämnen. Det är inte den vägen man får i sig så mycket näring. Men vi använder havssalt hemma hos oss, inte för att jag egentligen är övertygad om att det ger bättre hälsoeffekter, men för att det är ett naturligt salt och ibland så kommer rön senare om... Återigen då, ät det som är det närmast till naturen, så att säga. Ja, ja, precis. Men för att sammanfatta då, om jag nu har förstått dig rätt, att det är okej att äta salt. Du ska inte vara rädd för det. Du ska till och med äta normal mycket för oss svenskar, om du tränar hårt eller om du är över 65. Om man tränar hårt så ska man till och med äta extra salt. Extra salt, ja. Ja. Och annars behöver du inte tänka på det. Nej. Du ska inga starka hälsoeffekter. Nej, du ska inte köpa det är salt i smöret. Nej. För det har jag gjort. Jag bara, det är, vänta här du, vi tar det renaste. Så. Men det... Nej, alltså de här senaste studierna från New England Journal of Medicine, de som kom i augusti här, vad de visar är att även bland de högre så verkar det finnas skyddande effekter att äta lite mer salt. Mm. Så att det är väl vad forskningen säger idag om det. Mm. Så det är någonting som man kan äta mera än vad man tror. Människor gjorde förr i tiden. Ja, man kan äta mer än Stone Age. Mer för det. Men du, vad bra. Jättebra svar. Uttömmande. Nu har jag en liten överraskning till dig. Okay. Jag tänkte det är the surprise thing. Jag pratar ju mycket engelska. Förlåt, men det är för att min man är från Skottland. Så vi pratar bara engelska hemma. Mm. Jag ska försöka sluta med det. Det är ju jag ska försöka inte börja. Alltså. Ja, precis. Det här, the root, vad är det här? Jaha, det är en sån plantan tror jag heter, matbanan, som man kan koka. Beskriv. Ja, det är en sån här banan med nästan väldigt djup grön färg och lite stora valkar på sidorna som man kan fatta det med. Är det ja eller nej? Mm. Jättebra, väldigt rik på vad som kallas för resistent stärkelse. Som också är väldigt potent när det gäller att stimulera tarmfloran. En stärkelse som fungerar som en kostfiber. Väldigt bra. Stärkelse är jätteintressant. Det ska vi ta upp senare också, tycker jag. Ja. Till exempel en del förespråkar att man ska äta potatismjöl till och med. Mm. Och probiotika tillsammans och så. Precis, jag tror jag har skrivit lite om det på bloggen. Ja, du ser. Bra, du är källa för all information. Vad härligt. Ja, men då så. Kokbanan heter den. Just det. På Coop, när hon slår in den i kassan. Kokbanan. Ja, matbanan. Den ska jag nu hem och göra någonting av, vad det nu blir. Steka antagligen. Spännande, det kanske jag borde testa. Mm. Det var länge sedan. Spännande. All right, men du, vad kul att vi är igång och Vad pratar vi om nästa gång då? Ja, nästa gång så tänkte vi prata om socker. Yes. Och vad forskningen säger, den senaste forskningen säger om sockrets farlighet eller ofarlighet, det får vi se. Ingen liten teaser nu då?
jag tror vi lämnar inte nästa. Det är ett stort ämne. Ja, det är det. Det behöver avhandlas i sina avkrokar. Precis, och även då sötningsmedel, honung och allting sånt. Mm. Ska vi också ta det ett stort grepp om. Ja. Yes. Vad kul, men tack för idag då. Mm. Så ses vi och hörs vi igen. Hej då alla som lyssnar. Hej då.